kan det vara fantastiskt? Ja, jag har alltid varit där. Just att tänka att drömma vad har det varit. Ja, vilket grymt liv. Ja, jag vet inte. Ja. Som har lagt grunden på vårat loja, välbefinnande. Vi kan gå till vi är ganska... Om man är lite självkritisk så där, vi är ganska bortskämda och man tänker inte på, det var folk som mer eller mindre slavade ihjäl sig på det här området och på mimer. Det var hårda villkor som tusan, alltså det är sånt som vi förfasar oss över, att det är i gamla öststaterna. Det här var ju Asea, när det dog några arbetare. Det var någon... Det är den där utställningen. Provkörde den där stora 5-6-8 meters dammatorn. Provkörde och så bara...